33 ser här. Figuren visar grafen till funktionen f av x. Ge exempel på en primitiv funktion till f stort f av x. Okej? Primitiv funktion. Men det första är vi måste leta efter här. Det här är en linjär funktion, eller linjär ekvation. Y är lika med mx. Nej, kx. Jag tänker på engelska igen. Kx plus m. Då har vi k, som ni ser här. Så har vi 2 där och 1 där. Så har vi, och m är 1, 2, 3. Så har vi här. Så har vi y är lika med 2x plus 3. Eller f av x är lika med 2x plus 3. Så primitiv funktion av den. Om vi tar bara n så har vi 2x upphöjt till 2 dividerat med 2. Och därmed 3x. F av x är lika med x upphöjt till 2 och därmed 3x. Samtliga är x upphöjt till 2 och därmed 3x. Och därmed c.